Så hörni, då har jag tagit mig till Gotland. Det börjar vara lite nervöst. Nu står jag på starten och kikar. Jag har med mig Jocke här borta och jag får lite experttips på var jag ska ställa mig. Jag står i 5:e led, vilket innebär att det både kommer vara kanske de som inte vill köra så himla snabbt i starten och de som kör väldigt snabbt i starten. Och det jag ser är ju att det är väldigt mycket knöligare än vad jag tänkte och vad jag har sett på tv tidigare. Så jag vet inte. Sjukt spännande. Proffsen som bombar på här och är uppe i de hastigheterna. Ja, helt sjukt. Det ska bli kul. Nu kommer vi gå från starten till depån egentligen. Och se hur banan ser ut lite. Se hur underlaget är och liknande. Jag har sett lite grann. Jag tycker det ser ganska bra ut. Jag har inte sett något jätteblött än. Men jag har som sagt inte sett jättemycket. Så det blir spännande. Jag har lyckats installera mig hos Yamaha. Det känns helt sinnessjukt att jag får stå i trailern med dem. Och få den hjälpen. Vidare idag så kommer jag att testa. Jag kommer få hjälp av Kumlin där igen med dämparna. Och även testa det på Michelins testbana. Så det blir bra. Här har vi en stenhäll. Ja. Nu säger de säkert till mig att där ska du inte åka. Nej, jag ska nog försöka leta mig in lite grann här. Där beryktade trädet också. Här smalnar det till ganska rejält. Här kommer jag stå i kö på lördag. Kul. Tjena Jocke. Tjena. Hur är läget? Ja, det är bra. Hur är känslan? Ja, men jag tycker att den är förvånansvärt bra faktiskt. Hur känns revbenen? Ja, det verkar lite grann, men jag har fuskat lite med en tablett här på morgonen faktiskt. Men jag tror att det är någon muskelgrej nu mest som stretar emot. Det är ligamenterna som tar lite tid och de är nog inte så hela liksom. Nej. Men så länge benet inte knakar till så... Ja, det gör inte det. Nej. Jag känner mig förvånansvärt bra faktiskt. Grymt Jocke, jag var glad jag blev att höra det. Vad tycker du om starten då? Har du kollat ut ett startspår här nu? Ja, men jag fick ju hjälp av dig att kolla ut ett startspår. Nu kommer jag ju sända det här efteråt så jag kan ju säga så ingen annan. Jag kommer hålla ytterspåret, högersidan då, i cykelns färdriktning. Det ser ganska lugnt ut. Jag hoppas på att jag får en lite lugnare resa och kan ta mig förbi dem som kanske inte kör så himla snabbt. Och även hålla mig borta från lite mer problem än om jag skulle ställa mig på vänstersidan. Sen blir det ju in och böka här. Det här har vi ju sett alla på tv liksom. Så. Jag tror att du resonerar helt rätt. Alla de duktiga kommer stå på den andra sidan och lite i mitten. Det går att ta starten därifrån. Ja. Men du står i 50 led. Ja, precis. Så det är inte det är frågan om. Utan det gäller att komma förbi liksom, så många som möjligt. Så är det. Och inte åka över de värsta hålen. Som du sa, vi hittade en vattenpöl där borta. Hålla sig borta från det. Ja, så tror jag det blir bra. Ja. Sen är det ju de här första kurvorna här som är väldigt svåra faktiskt. Allra helst andra kurvan. Ja. Första kurvan är inte så mycket problem för där är det material. Men andra kurvan ska vi titta på. Den är ju... För mig kommer det säkert vara väldigt mycket långsammare fart. Men, det spelar ingen roll kan jag säga. Fast det går så sakta så kan det vara lömsk. Ja. Jättelömsk. Jag tror faktiskt att på lätt 3 av 10 filmer som folk har filmat så har jag sett en krasch i en kurva. Ja, och det är där problemet är. Så att ett rakt spår i kurvan om man säger så, är inte fel. Ja, kul. Kul att vara här med dig Jocke. Ja, kul att vara med dig också. Ja, kul. Här är den, beryktade kalkstenen. Ja, säger det gubbar. Ja, nej, den har du ända bort till vägen egentligen, det hala. Ja. Det är inte så mycket vurpe just här faktiskt, den här sträckan, utan det är mera i början. Ja, men precis. Vi sa ju där att vi skulle filma andra svängen där, men jag var för nervös och tittade så jag glömde bort det. Ja, okej. Den är ju lömsk för andra svängen. Ja. Men vi har ju gått igenom den nu så det ska inte vara något problem för jag tror inte det. Jag har så sjukt svårt att se
hur snabbt det ska gå för mig här. Alltså i vilket tempo. Jag kommer följa trafiken liksom. Jag har svårt att se hur snabbt det går. Det är lurigt. Men du har ju några starter som du kan åka ner och titta på. Precis. Och få en känsla Exakt. hur och då vill jag ju gå det här partiet så jag ser liksom vilket tempo det är. Men det är kul att ni säger att jag måste vara rätt tuff i starten. Alltså rent liksom inte låta någon trampa på mig. Ja, det är lite intressant ändå. Ja, men alltså absolut. Ja. Det är lätt tid att tjäna. Ja, men precis. Exakt. På rätt sätt. Ja. Ändå ödmjuk tycker jag, för det är så lätt att andra tänker annorlunda. Ja, det är bra. Snyggt. Ja, det ska bli spännande att köra på den här. Men det är så mycket, åker man med så är det så mycket, och sånt är ju 3 timmar. Så man ska ju inte dra på sig, stressa upp sig, dra på sig armpump som sen sitter i ett halvvarv eller ett varv. Eller något. Bara man får sitt flyt liksom. Ja, men precis. Sen ska man behöver inte buffla i onödan, och förhoppningsvis gör inte de runt omkring det också. Nej. Eller heller, men det är, man måste ändå ta sin plats och försöka hitta sitt tempo, sitt flow och flow ska jag tänka på. All right, en liten sammanfattning då hur starten kändes. Vi har gått första kilometern, jag vet inte, ingen aning. Men skulle man köra själv, inga konstigheter. Men nu är det med tusentals andra. Och då känner jag att det kanske är lite konstigheter. Ibland kanske du inte ska välja riktigt spår och du hamnar i något dilemma liksom över någon sten och sådär. Så det ska ju bli spännande att se hur det känns att köra här. Sjukt spännande. Jag kanske ser på mig att jag blev lite nervös. Nej, kul. Jag ska åka runt här med ett leende på läpparna. Det har jag lovat mig själv. Ska jag hålla. Får man göra så här, Jocke? Ja, nej, men alltså, nu rensar vi banan här lite så det ska gå lite lättare. Jag kände att jag kommer titta på den här stenen och köra på den. Ja, så. Nu ligger den där. Utanför banda. Ja, men det är inte någon säkerhet direkt, va? Så. Utanför banda. Det är bra, bygga om lite. Hjälper till lite. Funktionär byggmark. Ja. Ja, här är ju en sån man får tänka till lite på. Ja, men lite grann. Ja, men du ska inte ta klacken där till exempel. Nej, precis. Ta den liksom. Exakt. Ja. Du har ju sten liksom. Så att... Ja, men precis. Om du inte tittar på stenen så kör du inte på den. Nej, exakt. Det är det är. Jag tror ni som tittar kanske känner igen det här om ni tittade på SVT-sändning. För då var det någon kamera här som riktades hitåt. Ser du där? Jag kan ju till och med byta spår dit. Åker du där har du ingen val. Nej, har du bestämt dig för att åka den från början, då blir det ju fel. Ja. Där, från det spårvalet att byta dit, det är jättesvårt. Ja, det är. Så det är bättre att komma in här, ha den, då kan du välja där uppe. Bra. Jaha, du är med här. Det är bra att smyga bakom. Hängde du med? Om du åker här och så kommer du, och du bryter av och åker här, då har du fortfarande ett spårval. Kommer du upp och det står någon där uppe. Precis. Då kan du fortfarande åka på höger sida. Exakt, ja. Då kan jag välja. Kommer du på höger sida, då blir det skitsvårt att ta den där skråkanten. För du får ingen fart med den. Liksom. Plus att den kommer vara hal. Ja. Men betrakta den här som den 90-gradare den är. Ja. Upp med blicken. Mm. Det är lättare att välja ett nytt spår om du kommer hit än att du har bestämt det där, att där ska jag köra. Då är det jäkligt svårt att byta spår. Ja. Fantastiskt. Nu går vi ner till Hästskog. Men som Jocke sa förut, nu åker vi motionsstarten. Och du kommer komma ikapp det som du åker i andra starter på dagen. Du kommer komma ikapp din långsammare från startgruppen innan. Och de blir osäkra. Rätt vad det är så ska de slå på en broms av någon konstig anledning. Ja, precis. Gärna på något sånt här dumt ställe där du skulle tänka ta fart för att komma upp. Ja. Här är det jättefint. Och då har du ju möjligheten när du kommer här att köra rakt upp här. Ja. Då kommer du också rätt i nästa böj. Har du möjligheter där. Exakt. Än att du följer hela det här stråket som är. Här ute har du ju fast mark, men det är en längre sträcka att åka. Ja. Här kommer det bli ett djupt spår. Jag är helt övertygad om det ser ut som alla andra år. Ja, men det här är ingången på den beryktade Hästskogen. Ja. Så det är den man kallar då. Alltså där när man kommer tillbaka. Ja, det är hela den här. Ja, det är hela.
Ja, såklart. Ja, därav namnet. Ja. Ja, kul. Ja, men spännande. Vi går igenom det ser här. ju fantastiskt torrt ut. Ja. Alltså vi har hört hela resan nu att de ska korta av banan för att det är vatten upp till öronen. Men det är det ju inte. Vi tycker ju jättetort. Ja, jag tycker det också. Jag hade mycket värre föreställningar. Intressant. Ja. Antingen ska man ju ligga så, behöver ju inte åka mitt i här, även fast det är botten. Så det går ju att ligga här på kanten och få över framhjulet lite fint här bara. Eller åka på innen, för nu har du ju varit här och tittat. Ja, du vet ju hur det ser ut, du kan ju bestämma långt tidigare. Nu när jag har gått här så har jag tänkt ytterspåret hela vägen. Ja. Och då är det lika bra att hålla liksom när man kommer till en sån här pöl. Åka i det här spåret. Nej, alltså men det är det jag tänker också. En halv meter till här så är det ju helt torrt. Ja. Och när du åker, då kanske det inte ens finns en vattenpöl. Nej, kanske inte. Så det är, om det inte har regnat på natten eller... Nej. Och då har det regnat på natten som vi gjorde något år, då kanske det är vatten ända dit bort. Ja. Det är inte bara du som har problem. Jag tror att du kan åka rakt igenom här när du kommer. För då kommer det inte finnas någon vatten för det är så många som har passerat här. Ja. Själv om vi håller oss i första starten då brukar jag ta yttern här. Men det är ju fortfarande botten här så du fastnar ju inte här eller någonting. Men det är onödigt att dra in massa vatten i motorcykeln. Ja, i onödan. Det finns ingen anledning att åka när det finns ett så fint spår här. Nej, exakt. Det går ju till och med, det är jävligt mycket folk. Det går ju att åka runt här och sen gena in här. För att det är en stor vattenpöl på den sidan också. Har du det här tänket före bara? Att du liksom är förberedd för allting. Och varit här och kolla så... Vet vad som kommer och... Så är det alltid lite lättare. Du är mentalt förberedd. Ja. Då har vi alltså ingången där. Det kan vara grisigt. Det ser ju inte ut att bli det riktigt. Som Jocke säger så kommer förmodligen vattnet försvinna till på lördag när jag kör. Och här bakom finns det då stor vattenpöl som jag helst inte vill hamna i. Så antingen välja det här eller kolla då när jag kommer hit att vattnet är borta eller lite. Det ser inte ut att vara några större svårigheter här. Behöver inte köra över största pölarna. Spåret kommer det bli. Det gillar inte jag. Eller jag menar jag älskar det. Ja, det här kommer bli spännande. Här ser jag absolut inga konstigheter. Om jag ska sammanfatta den här trackwalken som jag har gjort så skulle jag säga att farhågorna kring kalkstenen är väl kanske nummer 1. Sen att stångas med så många andra är nummer 2. Inte något liksom tekniskt parti eller att det skulle vara svårt att ta sig förbi det här partiet Hästskon till exempel. Ingenting sånt. Men det är sjukt bra att gå igenom innan och kolla och bilda sig en uppfattning vad man har framför sig. Jäkligt bra. Nu är jag taggad. Så, god morgon får jag säga. Det är en ny dag idag, det är fredag, lördag imorgon, det är då racet går. Det blev ingen körning för mig igår av lite olika anledningar, men det var fullt upp. Så det blev helt enkelt inte. Men jag ska åka dit, byta om direkt och testa kalkstenen och fjädringen. Tänkte jag. Här är Andreas. Eller, Tjena Gugge! Kolla. Ja, du tittar på ett avsnitt vi ska släppa. Ja. Valle, se upp för bilen. Kul ju! Ja, visst. Riktigt bra, är du taggad? Jag är taggad. Ja. Valle är taggad. Jag måste säga en sak också. Vad ska du säga? Skratta inte när Mickis kommer. Kan du lova det? Nej. Nej. Har du lyckats få henne att klä på sig någonting? Nej. Eller har hon klätt på sig själv? Hon har klätt på sig själv. Ja, okej. Spännande va? Jag måste bita mig i tungan. A few minutes later. Vänta, jag måste dra ner ljusstyrkan här. Vadå? Nej, ni är så vackra. Ja. Herregud vad vackra. Vi rullar. Ja, vi åker.
Hur känns det? Jo, jag skäms lite nu faktiskt. Jag ser att ingen annan har liksom ljusa kläder. Ingen har klätt upp sig. Man gör inte det på Gotland. Nej. Du är väldigt fin. Tack. Nu kan ni förstå den här termen tracksnack. I brought mine. Vill ni se hojen? Peppade. Den här ska jag tävla på. Ja. Ser det bra ut? Ja. Nej. Var du lite sugen på den eller? Ja. Bra. Ser den cool ut? Ja. Det är det. Den ser lite räsig ut. Tippad. Jag vill också köra. Vill ni se in i trailern? Ja. Jag vill också köra. Ska vi köra? Andreas, ska vi köra lite motorcykel med dem sen? Har vi någon hjälp eller? De får låna min. Ja, vi får leta efter någon. Leta efter hjälp. Då får du testa. Varför tog du inte med våra lilla hemifrån? Nej, exakt. Pappa. Du, Andreas. Jag vill också prova Ja. Hänger du med bort på besiktning och registrering och sånt? Så hinner du det? Ja. Oj, oj, oj. Nej. Känns det bra? Ja, vill du köra? Nej. Inte köra. Inte den här kanske, men den mindre. Ja. Ja. Den där är cool. Den är cool. De försöker att hålla koll på att allting fungerar som det ska och de är till för alla säkerhet. Ser ni någon efteråkare stående ut med spåret, då finns det någonting just där och då tar vi det och passerar lugnt och stilla. Det blir bra det här. Ja, vi tittar bort. Jag har inte visat det bästa. Min nya hjälm. Alltså hur fet är den? Om en liten stund. Man luffar på fullt här på många utav hojarna för att komma igång. En del vet jag mycket häftigt med mera. Är du också nervös? Jag är inte nervös. Åker ni ut på banan nu? Va? Här får jag starta. Ja. Om det startar. Ja, om den startar. Följ Yamaha-banden. Vad sa du? Följ Yamaha-banden bara. Vad skojar, det händer lite nu. Så vi får se lite påslag. Ja, Jocke, du är med och hjälper till idag igen. Inte hjälper till, men man måste ju kolla lite. Det är så skoj när det händer lite. Man får höra lite musik från de här fina motorcyklarna. Du ser vad du har att säga om Jocke, eller om Jens här. Han kör som en gud. Som en gud. Ja, det kommer bli bra det här. Barnen är också här och tittar. Jag tror att det är första gången de tittar på honom. De håller hela för ungdom klass 2 leder just med till Frökort för Ravellson. Ja. Blir du varm nu? Ja. Blir du varm nu? Ja, absolut. Men Byggmark,
Nu har du ju en världsmästarmäck igen. Ja, jag vet. Vad är det som händer? Det är räkmacka som Bingo är med och pratar om. Ja, men är det inte så livet ska vara? Eller? Livet ska absolut vara så. Så har det varit för mig i 58 år snart. Du ser. Ja. Hela livet är bara räkmacka. Visst är det när man ser livet positivt? Då kommer allting till det. Ja, det är faktiskt Murphys så. law. Ja. Ja, kul. Väldigt roligt. Vad säger du, Valle? Inget. Är det bra? Ser det kul ut? Kör som en gud. Det måste vara ganska lika att köra motorcykel och åka skidor. Ja, det är väldigt likt. Då kanske jag skulle vara bra på att åka skidor. 100%. Jag får coacha helt enkelt. Jag har provat en gång för han Andreas som är med oss, han äger skidbacken hemma i byn. Ja. Och så när barnen var små så skulle jag prova. Men han sa där, pappa, kan du lova att aldrig åka skidor när vi är med? För du skämmer ut alltså. Det är ju pinsamt. Det är därför jag gör enduro. Om de skulle börja med det, då måste jag ändå vara okej. Men håll med om att det är så in i bänken skoj det här. Ja, det här är det roligaste jag har hållit på med. Ja. Alltså verkligen. Det är så påfrestande för kroppen att köra det här. Ja, men man har ett leende hela tiden. Bara spöa mig! Hela tiden. Jag vet, jag började skitsent. Jag började när jag var 16. Ja. Och kände bara, fy fan vad hände? Det blir ju sån kick. Efter det så blev det 20 VM-säsonger. Ja, och det tog ett tag innan jag kom dit. Ja. Och sen blev det 20 VM-säsonger som förare. Och nu är det 19 år därefter också med det här som team då. Och det är lika jädra skoj. Ja. Visst är det sjukt? Ja, det är sjukt. Ja. Så känner inte jag med alpint. Jag vill ju bort ifrån det när jag var klar. Ja, så har jag aldrig känt. Nej, det är imponerande. Ja. Blir du mindre nervös eller mer nervös av att testa idag? Mindre, men jag hade velat testa typ så som det ser ut. Det här är skogsbanan. Ja. Ja. Det är väldigt få ställen där det är faktiskt lite sten och där är det ju halkigt. Alltså. Det är halkigare här än där. Är det? Ja, det är det. Och... Halkigare här? Det här lösa som ligger ovanpå det här mossgrejen, det skjuter man ju på undan, då blir det halt. Ja. Om vi inte frågar om lov så kanske vi kan köra upp en bana på den sidan. Det gjorde vi med Larissa förra året. Där är det lite mer likt. Jag tänker säga 3 timmar på mig att komma igång. Ja. Jag blir lite trött också liksom, av att köra så här. Nej, men när det blir mer stum tror jag. Ja, stum. Ja. Men det här är tajt. Det är ju motorväg där uppe. Precis, och då bryter jag lite mer. Det är lite mer gaspådrag, man får inte rullet på samma sätt. Så jag känner hur jag hänger bak. Just det, jag skulle men det kommer bli annorlunda på tävlingen sen. För då får du då går det snabbare, du får högre växel. Det blir inte så flängigt, så mycket av och på. Och jag tror du har kört mer än vad du sa faktiskt. Och för det ser bra ut så. Jag har jobbat extremt mycket med tekniken de sista passen. Jag tror det. Och jag tänker så här, när jag kör förbi er, bara fan, nu hade jag inte så här, flytta bakfoten perfekt. Liksom. Det är sådana där saker. Det finns på film också. Ja, men precis. Sånt är ju bra att jag tänker på hela tiden också. Att jag ska sätta dit det. För det har ju väldigt mycket med balansen på hojen och hur trött jag blir i armarna i slutändan. Och sen att du försöker att ha kopplingen ute så du inte drar in den när du bromsar utan för då blir du låser och grejer. Och... Den kurvan som vi stod i där längst nere. Ja, det ska jag skita i. Det är någonting som är konstigt. Jag vet inte om det kommer från landsvägskörning eller... Alltså man ska ju aldrig dra in kopplingen där heller. Nej. True word. Nej, men jag tror det är man läser när man är liten för att inte få käringstopp. Så lär men du måste dra in kopplingen när du bromsar för man har ingen kontroll. Men så är det ju också, jag har kört jättemycket tight egentligen. Men
nu har ju inte vi gått in på det, men kopplingen kan du använda halvt också. Ja, precis. Så är det. Men det kommer gå skitbra om du bara slappnar av och kör ditt race. Jag försökte komma in i en sån avslappnad åkning. Jag tycker sista 2 varv. Och inte stressa upp, utan du står upp och rullar på, får in en lite hög växel och bara drar. Ja. Så kommer det kommer vara så jävla skoj. Ja, men det är sista träningspasset nu inför. Ja, det är det. Imorgon är det race. De andra, de kör ju redan här uppe i... Men nu besiktning. Ja, registrering, besiktning. Ja, hoppas att det går bra. Det gör vi. Ja, men det gör vi. Grymt. Tack för hjälp. Det är grymt skoj det. Ja, det är det verkligen. Fan vad skoj. Har jag det här nu, Andreas? Ja. Bara köra. Ja. Hej, bara kör. Bara kör. Jag ringer Ingmar. Fråga vad jag ska göra. Undrar om han skulle säga någonting annat än hej, bara kör. Nej. Hej, bara åk. Det är bara åk. Ja. Men det är lite vad jag ska göra också. Åka med bara. Det är tanken. Ja, har du någon aning om vart vi ska nu då? Hit in. Ska vi gå in här? Vad ska vi göra där då? Vi ska kolla ut var vi ska ha depå. Helt enkelt. Var jag ska komma in och tanka. För det vill man ju ha koll på. Jag har inte kollat på det här tidigare. Och vi var och kollat på starten. Vilket var sjukt fett. Alltså det är mäktigt. Och vilket led skulle du stå i? 6:e led. Räknar du hur många led som vi åkte iväg nu? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Hur många led var det? Men då hade du första omgången, andra omgången. Ja. Jag stod ju och bara såg en gång. Hur många gånger var det då? Det var första omgången som åkte iväg när du stod. 5:e led, det är ganska mitt i mitten där. Ja. Ganska mycket trafik. Jo, så är det ju. Absolut, men jag såg också att hastigheten blir inte så himla hög som jag hade i huvudet i 50 led. Så jag känner mig ganska lugn ändå. Och även första biten också. Det är lugnt. Det är lugnt. Sen blir det korvstoppning där. Ja, precis. Och efter träningen nu på morgonen så känner jag också bara så här. Upp på högväxel, rulla igenom, ta ballar, kanter, leta sig bort ifrån problem. Och så vinner vi det här. Exakt. Ja, men det är kul att se alla andra, och speciellt Yamaha-ambassadören nu. Francesca, italienska, som är ute och kör. Första gången på enduro. Första gången på enduro. Och då känner man ju sig lite tryggare, för jag har ändå några gånger. Och hon tyckte att det var lite orättvist att jag har tränat henne en halv dag. Ja. Och det är ett halvår. Vad kunde du ge för tips då? Henne? Ja. Allt möjligt. Ja. Hur man står och sånt. För när hon kör rally, då lutar hon sig framåt. Precis. Står rakt upp och lutar sig framåt. Ja. Så det var och det är mycket du sitter ner och bara lutar hoj så här. Och det var just det där. Hon förstod inte när jag sa åt henne att sitta inte ner. Nej. Och då får jag inte sitta ner. Men du kan inte sitta ner. Nej, precis. Det går ju inte. Ja, men det är spännande. Har du någon koll? Ska vi kolla på 13 eller har du pratat med någon annan? Nej, vi kollar på 13. Vi kollar på 13. Lokalkändisen på endurobanan. Ja, men precis. Det var som bingo. Nej, men det är kul. Det är jättemånga som kollar och det är helt fantastiskt. Jag är väldigt glad. Vi kommer inte vidare här. Nej, stopp. Men vad sa vi då? Vi hade 12 här. Det är 13. Ska du inte gå in där? Ja. Du ser ju Exclusive Cars Jocke. Ja, det är lite action här direkt alltså. Ja, jävlar, det går! Hur tycker du tempot ser ut då? Väldigt lågt. Generellt. Men det är skönt. Det är 3 timmar. Och jag vill inte heller köra sälligt. Eller vad säger du? Nej, du ska bara rulla. Ja, men du ska ta det lugnt. Så det är flow. Hej Stefan! Det här var uppfriskande att se
Var det inte det? Jo. Alltså så blandade liksom farter. Det är ingen som jag känner är så här bara... Åh helsike. Förutom Kjetil på storhojen. Ja, fy fasiken på Adventure-hoj. Han höll bra tempo. Det där är sjukt. Det är mycket kilon fram i skogen. Så är det. Och så Andreas har lovat att köra militärhoj nästan. Ja, nu har vi lovat det. Då är det bara att göra. Ja, det är bara att göra. Ja, det är coolt. Då har vi lite träning ihop. Du kör säkert lika snabbt som militärhoj. Vi kan ju ta ett race här senare med TTR 110 och... Ja, vi gör det. Ja, men grymt. Då är jag så förberedd som jag bara kan bli. Nu ska jag åka hem och sova, äta, bada kanske med ungarna, jag vet inte. Och så laddar vi för imorgon, då är det race day. Önskar mig lycka till om ni vill. Kör vi. Nu kör vi!